Sommarboken 2020 genom portalen. I sommarboken i år så har vi en tävling, en skrivartävling, för metoden är ju skrivande. Och inför den här tävlingen så tänker jag att ni kan få lite skrivartips av mig. Till en början så kan ni fundera på vem är det det handlar om, den här berättelsen som ni skriver. Vad är det för personer med? Och för att kunna beskriva de här personerna så kan ni göra lite listor. Så att ni tar ert papper och så skriver ni upp en lista på, så skriver ni inuti högst upp. Och sen kan ni rada upp vad den här personen känner, vad den tänker, vad den är rädd för, om den har några hemligheter. Så att ni lär känna personen. Sen kan ni ta en rad och skriva utanpå. Och där kan ni då lista till exempel vad den har för hårfärg, vad den har för ögonfärg, längd, hur den pratar eller vad den har för röst, om den pratar väldigt mörkt eller väldigt ljust eller väldigt snabbt eller väldigt långsamt kanske. Och till sist så kan ni också göra en rad eller kolumn med omkring. Så att ni skriver omkring som rubrik. Och där skriver ni ner om den har familj, vänner, vad den gör på fritiden, om den har några husdjur, vart den bor och sådana saker. Och på det sättet så vet ni ju sen en himla massa om eran karaktär, eran person, eller om ni har flera stycken. Så att sen när ni då skriver eran berättelse så behöver ni inte ta med allting, men ni själva har en tydlig bild av vad det här är för person. Så. Nummer två som ni kan tänka på är vart utspelar sig eran berättelse någonstans. Det kan vara på en plats eller på flera platser. Och för att få inspiration till det så kan ni ju söka upp en plats. En miljö någonstans. Gå ut i skogen eller sätta er på ett fik eller på bussen eller någonting. Eller bara gå ut och strosa. Och samla intryck. Så att, vad är det ni ser på den här platsen? Hur doftar det? Hur smakar det? Om ni kanske sitter på ett fik och äter någonting. Så att ni samlar på er intryck som gör att ni kan beskriva den här platsen. Vad är det för ljud som hörs? Är det sårligt eller susar det i löven? Eller vad kan det vara? Och skriv ner allting som ni kommer på så kan ni sen när ni ska skriva er berättelse titta på den här listan och plocka och komma ihåg hur det kändes. Sen kan ni också ta er lista och om ni ska skriva en kuslig berättelse till exempel, fundera på vad är det för någonting, hur beskriver man en kuslig plats? Hur susar det i löven då? Det är en helt annan känsla mot om man sitter en sommardag och det susar i löven. Och sen kanske det är på en kyrkogård och man hör ett lövsus. Vad är skillnaden då? Beskriv ett möte. Det kan ni öva på också. Att två personer möts. Och då när man läser berättelser som är spännande eller på något sätt roliga eller som engagerar så är det ju ofta så att det finns en konflikt. Att de här två personerna, de kanske inte riktigt kommer överens. De tycker olika om någonting. En av dem kanske vill ha någonting och den andra vill också ha det. Så att det blir någon typ av spänning mellan personerna. Så det tänker jag att ni också kan öva på och tänka på när ni ska skriva er lilla berättelse. Att det ska finnas någonting som gör att man vill veta hur det går och att man kanske hejar på ena personen mer än den andra eller någonting. Så att någon typ av litet spänningsmoment. En annan sak som ni kan tänka på när ni skriver, det är att öva lite på att skriva dialog. Och dialog det är ju när människor pratar med varandra. Och då kan det vara bra att tänka på att olika människor pratar på olika sätt. Vi pratade ju tidigare om att man har olika typ av röst. Man låter olika. Men här är det ju också vad man använder för ord.
Som att en gammal farbror kanske pratar på ett annat sätt än ett litet barn eller en tonåring. Att någon som jobbar med data pratar på ett sätt för att det finns vissa datatermer till exempel. Så det kan man ju öva på och tänka på. Och sen också eftersom temat är genom portalen så kan det ju vara så att man åker till en annan värld. Hur pratar de där? Kanske har de ett eget språk. Eller om man åker bakåt i tiden, ja, då kan man ju tänka på att man kanske pratade på ett annat sätt. Så det kan ni ta och öva på också. Sista skrivtipset är att gestalta istället för att berätta. Och det kan man säga betyder att man tänker sig att man är en filmkamera som visar istället för att berätta. Och man kan också tänka på att om man ska beskriva en känsla till exempel, om man är arg så skriver man inte bara att Ludvig var jättearg, utan man kan skriva att han kastade tallrikar och var röd i ansiktet och spottade till exempel. Eller om man ska ha en lång person i sin berättelse så kan man skriva att den, när den gick genom dörren så fick den böja sig istället för att bara skriva att han var lång. Så att det kan man också tänka på, att gestalta, att skapa en målande bild. Att man målar med orden istället för att bara rada upp dem. Så det var lite skrivartips. Lycka till med ert skrivande i sommar och vi hoppas att vi får in många härliga tävlingsbidrag.